det buggar bara. Det var eller okej, okay, det var träd som. Ja, nu gör det. Nu fattar jag. Han what the fuck? Nice. Full jag blir så jävla förvirrad i skåd, alltså det... Ja, man blir ju det. Ja, jag... Det är mycket yngre pub... Nej, någon skjuter mig bakifrån! Med sydväst. 140. Ja, 240. Ja, jag ser skott, jag ser inte han. Är det flera, eller? Jag tror han är ensam, jag tror det är sista i skådet vi tog. Mm, jag tror det också. Fan, står ju fan själv där. Nej, det är två, det är två. Kom inte till skriva. Kobe! Kobe! Åh, oh, jag fick han! Jag fick han med Kobe! Bästa. Kan jag få shove? Fan, vad nice! Long. Ja, det är bara att ta droppar inte det. Det är folk på mig, just. Heter Fippe 10 på Fortnite? Ja, men jag ska adda det, Fippe. Men adda helst mig, för jag kan glömma, jag är så här glömsk av mig. Så att, men jag ska försöka komma ihåg. Är det mundras eller? Ja, det är han. Ja. Nej, de är två framme. East. Den andra är tornet här. Vi ser. Träffad, träffad, dunkad, dunkad, dunkad. Nice. Den var min. Dump också, fan vad nice. Ja, jag är så bra på att snacka alltså. Ingen på lite minus. Lukas, mitt killrekord är 21. Oh, det är fan bra ju. Ja, men det får man vara nöjd med. Jag, jag har fått det två gånger med. Jag blev lite ledsen att jag inte tog 22 andra gången. Jag har fått 17 tre gånger, det är mitt rekord. Nej, vad tråkigt. Och en gång fick jag DC, så det var inte så jätteroligt. Okej, okay, vi har folk här under, under oss, under oss. De är ju över. 31. Är det knockad? Bra. Jag går på pushen. Fick en till. Var det någon uppe på berget med en? Någon klättrar på berget. Ja, han kommer upp på berget, han kommer upp på berget. Jag har inget material för att komma dit alltså. Jag är uppe. Nej, för det var fel. Där så. Nej, så får han mig. Jag kommer. En här, en vid oss. Han är bakom mig. Har vi med. Alltså, ja. Jag hoppar ner från berget nu. Nej, är det till knockad? Jag kommer ner. Eller ja, du kommer. Nej, tre. What the fuck? Oh, jävlar. Han bara laggar ner. Ryrex, har du rocket? Ja, men fan vad bra Simon. Då kör vi någon gång. Det kommer två stycken north. Du har sett dem, Bunny, eller? Till höger om dig. Ja, jag har sett dem. Nej, jag har inte sett. Ah, där. Jag vill gå för dem, alltså. De pollute lite. Oh, de är bra snabbt. En knockad. De kan inte besegra Jarlstang, det kan de inte. Nej, men tjena, guldfan, hur är det med dig? Välkommen till streamen. Hur är de här, eller är det? Nej, ja, nej, nej. Nej, ska jag... Jag vet inte fan vad de här är, alltså. Det ligger en skar till här. De är här i huset någonstans. Jag hör dem. Jag har bara chans. Det är nu på tre kills, va? Ja, döda allihop. Det är någon annan som skjuter mot oss. Åh, oh, jag har ingen match! Har någon match med? Eller jag hade det, du buggade bara. Det var ju, eller okej, okay, det var träd som var. Ja, nu gör det. Nu fattar jag. Han... What the fuck? Nej, fan. Nice. Nej, det är lugnt. Jag ska då döda den här jäveln. Vad fan är han? Tjena grejer. Hey Rags, trappad snälla. Trappa dig. Jag ska försöka. Jag ber dig. Jag tror han är längst ner alltså. Ni har ingen extra trap någon av er. Har du disco då? Jag har det under på mina paneler, Simon. Det var det aldrig jäveln. Ja, jag tror jag har det. Annars så länkar jag dig. Han är här under mig, men jag kan inte. Jag försöker bara no-scope. Dank skrev på min chatt en gång när jag hade streamat. Där var det jag. Han är här. Ja, där var jag. Jag hade min jetpack. Kommer, jag ska försöka isolera honom. Fan, den jäveln försöker gå bygga höger. Han bygger typ in mig. Det är nu han trappar alla er. Nej, jag fick ingen stamina på just. Oh god. Han håller på att döda mig, boys. Det är inte lätt att isolera den här jäveln faktiskt. Nej, han var snabb som en vessla alltså. Han är taggad. Det är jävligt.
Det är isolerat med mig i det jävlet. Om han dödar en eller knockar en, då går ni för vanlig kill, okej? Okay? Han försöker döda mig. Ja, tufft att isolera av dem, för helvete. Jag känner att matchen tar slut. Nej! Isolate! Ja, han blir träffad av trappen! Ja, oh, nice, nice, nice. Jag ser inte han vad han är. Han är, jag har han. Nej, han dog inte! Nej, så byggde han! Åh oh, nej, det var du. Hur jävla mycket mats har han då? Jag vet inte, men jag har fan... Bygg pyramid eller? Nej, jag stressar ut. Vad gör jag? Vad gör jag? Ja. Ah, nice. Hey, nice boys. Bra spelat. Känn till. Fan vad högt ni byggde. Nice, nice, nice. Jag måste ta bort, can I do it? Själv vann man.